Så här ser bakom ut. Det var den ni precis gjorde. Ni glider in framför ett tag och så gick ni. Där är framför. Precis. Det var den ni precis gjorde. Okay. Nu ska ni testa göra bakom. Så ni gör likadant. Ni tar upp handen, tittar i handflatan. Lägger på den på handleden. Tar ett steg in bakom. Och så lägger ni ner så här. Så ni är här. Istället för att göra upp, lägg på och gå in fram nu. Så gör ni upp, lägg på och gå in bak. Och så sätter ni ner här. Tror du att ni klarar det?